Ja, jag kallar det här för sticket också. Det tredje sticket. Eller det andra sticket. Tredje partiet i den här låten. Sen kan det hela. All right. Det är ändå jämfört med förra sticket ganska lätt ändå. Det finns förslag på fingersättning här att man ska göra... Det tycker jag är jätteonödigt. För det är så fort går det inte. Utan jag tycker bara, ta tummen. Och det är vänsterhanden ganska länge. Och så kommer ett D-mollparti. Så plötsligt har man två toner. Och så är det en form av dimklang. Ett diss-dim skulle jag kalla det. Och... Alltså D-moll, diss-dim, A-moll med E-basen, E, A-moll. Och då är det först oktav och sen bara A1, alltså den här. Så... Det är halva, liksom den grejen. Högra handen är A... Och sen så ett E-dimmakord, alltså tumme på E, pekfinger på G, långfinger på bäs och lillfinger på sis. Men fortsätt med A i basen där. Och så kommer ett litet D-moll som ser ut så där. Tumme, pekfinger, långfinger eller lillfinger, inget svårt. Och sen så... Så gör jag. Det går inte så fort. Så jag, det här är ingen känslig fråga tycker jag. Alltså. Da. Och det är mer dimklang. Dim är ett akkord som ni kan kolla på separat film. Om ni inte vet vad dim är. Men det är. Tumme på giss. Långfinger på D. Och lillfinger på F. Da. Och så tillbaks till A-moll. Och sen D. Alltså da. C och E. Och så D. Tumme på C. Långfinger på sis. Lillfinger på A. Och sen A. C och A. Menar jag. Och tillsammans med det vi styrker med vänster handen så blir det. D-moll. Yes, det är det partiet avklarat. Ni ser noterna, det är ett crescendo, vi tycker att det blir starkare och starkare. Och sen så är det en crescendobåge här, fram till forte på det här ackordet. Så att man kommer ifrån svagt, starkare, starkare och svagare igen. Svagt igen. Och starkare. Så att reprisen nu börjar likadant. Dum. Och sen så till D-moll. Starkt. Och sen... ja, när vi kommer till den andra gången vi kommer den. Då byter man baston. Annars har jag A-att legat där. Tyckat. Dum. Så att andra varvet, nu har vi kommit dum bam. Nu händer det och bäs. Och så lite en kromatisk uppgång. Och så landar man på ett A-moll med C-basen här. Och sen så landar vi på ett E. Högerhanden på det partiet är precis samma som i början på det förra. Alltså det här E-dim-akkordet. Och så kommer D-moll.
klangen som nu är ett B-ackord. Och det här blir ett S-ackord med bäst i basen. Alltså. Är ni med? Bäst. Det här blir ett B-dimmakord. A-moll med C-basen och sen E. Hela det här partiet nu alltså. Man har gjort... kommer en rolig uppgång. Och det ser coolt ut och svårt ut, men det är en grej som kommer tre gånger bara. Det är ett A-moll. Alltså brutet A-moll, tumme, långfinger, lillfinger. Ba, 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 bam. Och sen hoppar man upp, så gör man ett A-moll till. Och sen da, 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 precis som det ligger. Man har handen så här. Sen fortsätter man därifrån. Så det kommer tre gånger. Yes. Sen kommer en kromatisk skala. Jag tror att vi har gjort en egen film om kromatiska skalor. Så titta på den. Men jag kan gå igenom lite snabbt. Tekniken är följande. Alltså, när man spelar alla toner efter varandra. Da, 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 da. Så det där är en grej som ni borde öva på. Det återfinns i massor med stycken. Och det låter ballt. Så det gillar kompositörer att göra kromatiska skalor. Och då börjar man på bässet här. Så 3, 1, 3, 1, 3. Och när det är två vita i rad, då använder du tvåan. Alltså pekfingret. Och sen tumme. 3, 1, 3. Nu pratar jag alltså fingrar. Och den här 1, 2, 3. Alltså 2, 2. Och sen refrängen. Och kromatiska skalan är från Bess. Alltså. Vänsterhanden där. Så ser ni noterna att först är en baston. Bam. Och sen ett A-moll. Alltså. Ba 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 ba. Ja, just det. Ja, det är ett A-moll till här. Alltså. Och tittar man i noterna här i den kromatiska skalan så är det ett litet ritt och en diminuendobåge. Ett ritt betyder att man saktar in. Så det börjar jäkligt snabbt. Man ska försöka få det där. Som heter... Långsammare, långsammare. Alltså. Så att det är väldigt dramatiskt här. Och så blir det svagare och svagare och långsammare igen. Så att det man landar... Visst, hörni. Och det är hela skiten. Sen kommer refrängen en gång till med...
Och där är stycket slut. Tre delar. Framförallt tvåan, supersvår. Lite övning. Det är inget omöjligt, så kan man säga. Inget omöjligt, som Gunde säger. Så använd noter och mina glada tips. Noter är nog bra, annars gör som du vill. Testa. Kom gärna med feedback hur det går. Så att jag är jättesugen på att höra om det är någon som har... När ni tagit sig igenom det här. Det måste ju rimligtvis ta lite tid innan någon har tagit sig igenom de här tre filmerna. Men lycka till. Och låt mig veta hur det går. På ett vänligt sätt om det går dåligt. Nej, men det går ju säkert inte. Jag tror på er, hörni. Kör hårt.